God morgon och välkomna till en helt ny video här på kanalen. Jag har suttit och kollat på så här tandställning sen när de sitter i tandställning och typ hur det är att ha tandställning och sånt. Och jag tycker ändå så här, nu är jag ändå lugn och jag vill sätta i den så snart som möjligt, eftersom att då kan jag ta ut den så snart, så tidigt som möjligt. Och jag tror ändå det kan bli bra att jag tar tandställningen. Alltså okej. I min video, jag ska få tandställning. Jag vet att jag var lite såhär bara tandställning, jag vill ha tandställning. Men då hade inte jag smält det. Jag var tvungen att såhär bara ha några dagar och så bara okej, tandställning, jag ska få tandställning. Nu är jag faktiskt lite taggad på det. Jag kollade faktiskt på Ida Weiss när hon satt i tandställning. Hon var jättetaggad. Jag bara what? Och det typ taggade upp mig. Så nu vill jag ha tandställningen så fort som möjligt. Jag vill bara få det gjort. Och även om det kommer vara pain där, så jag vill bara ha den. Så jag ska faktiskt gå ut och kolla brevlådan nu om vi har fått någonting. Jag tror inte det, men jag hoppas på det. Så ni får hänga med ut. Kom! Här står lilla bilen. Det var bara mamma och pappa som fick brev. Vi har inte fått någonting. Vad fan. Jaha. Det var alla tråkigt. Hej Moritz. Vad händer, Bobo? You gotta kiss me when I'm gone. When I'm showing up going. Just be when I'm when. You gotta kiss me when I'm gone. When I'm gone. When I'm gone. Vänta. Oh, you gotta guess me when I'm gone. You gotta guess me when I'm gone. Fuck a doodle. You gotta guess me when I'm gone. Okej, jag försökte i alla fall. Gud, det var kul. Vänta, jag ska testa med den här. Så jag va. Gud, jag var ju bra. Gud, jag blev typ såhär skittaggad nu på att sätta i tandställningen. Aj, ja, i alla fall skittaggad. Jag ska i alla fall gå upp och redigera lite nu. Får se vad som händer. Vi åker imorgon på husbilsemester, så... Jajamän. Så idag ska vi väl bara packa i lite krydder. Och sen se, och sen städa ur den antagligen lite mer. Ja, det är väl det. Men nu ska jag redigera, för jag måste redigera mycket vloggar nu innan vi åker. Vi tänkte, du vet det här hockeypulvret. Vi ska... Vi är 12. Ja, det här är jättekonstigt. Vi ska suga, inte... Nej. Snorta. Vi ska snorta hockeypulver. Mm. Med 20 lappar. Har du något mer? Ingen kan se, för det här är väldigt stelt. Ja. Men gud, visa inte att du blir... Jag är nervös. Bra, stänga bilen, gubbe. Alltså, vi måste göra det på öppen. Alltså gud, jag känner i min näsa. Vi gjorde testa en gång innan. Ja, men nu ska vi där lite hårdare. Jag tror jättehårt. Du var så. Ja, du vet. Jag gjorde också så, jag bara... Jag hörde det så att du gjorde någonting. Men det var bara så här. Och så bara... Okay. Alltså det gick rakt upp, alltså är det här farligt? På riktigt vit håll. Fast jag måste kolla på vad som står. Kommer vi dö? Surhetsreglerande medel, äppelsyra, natriumvetekarbonat, netto. Ja men det låter, hallå, nu är det, nu kör vi, är du med? Nej vänta, jag når inte. Det är så jävla konstigt. Det är jättestelt. Okej vänta, nu kör vi. Oh my god, det är så... Nu. Kör, vänta. Om du kör först in. Fort och så kör jag sen. Vänta, häll i lite den då. Vänta. Ett, två, tre. Aj, det är inne. Oj. Jag kollar min näsa. Ew. Oh my god, jag drog in skithårt.
Jag skulle gjort det andra för att få lite balans. Jag kör med sura nu. Jag ska göra med sura. Men gud, jag har ju snok på mig. Du sväljer hela den här på en gång. Nej, då är det inget kul. Du ska äta dem där. Nej. Då får jag den, alltså den sura, jag kommer dö. Vill du ha salt då? Jag har inte smakat det. Smaka. Vill du ha salt eller sur? Oh my god, du kommer dö. Vi kan ta hälften var. Vi ger typ så här, hälften av det där i den här. Nej, men alltså jag tänkte mer om jag tar den där så tar du den. Så blandar vi. Ja. Gud, jag kommer jättedåligt. Det här är jättemycket. Det är jättesurt. Ja, heller inte. Okej. Nej, jag kommer dö. Man får så vika lite. Kan du vara beredd på den här eller? Det är jättemycket. Nej, det gick inte. Nej. Fuck. Nu tar vi hela den här. Nej, men alltså. Vänta, vi som är krav. Vi har så här. Så mycket. Okej. Oj, en unge sitter och kollar på oss. Oj, det är bara sjukpulver. Gör så här. Vi är jättetöntiga. Ja. Vi sväljer hela. Okej, 1, 2, 3. Det är lugn, ska jag få ta anställning? Det där känns som att det bara är stort lager. Okej. Gud, jag fortfarande, jag måste gå hem och borsta tänderna. Jag tog mig. Ta den här. Fan vad sur. Där den är inne. Aldrig i livet, du ska ta den. Måste jag ta den? Ja. Oh my god, det där var inte gott. Hela, allting. Du kommer att spri. Nu är vi klara med de här. Smaka här nu. Nu har jag testat lite godis och sånt. Ja, skitkul. Ja. Om det kommer på dig. Ja. Hej då. Hej då. Bye bye. Oj gud, jag har dörren öppen. Bye bye bitch. Bye bye. Kommer vi äta ute någonting? Alltså så här ute på restaurang? Såklart. Ja, vad bra. Gud, imorgon åker vi. Tagga. Jag tänkte bara visa lite vad vi har gjort. Går väl att tända. Ja, men i alla fall. Jag kan bara visa lite. Här har vi gjort så. Där har vi en massa spel och filmer. Så här ser det ut. Den här pallen ska vara med. Det här då så var alltså jag och Vendela. Här är tvn. Sen har mamma fixat så mycket med kryddorna. Typ så. Här. Massa saker. Sen här. Sen här är liksom lite kryddor, te, kaffe och lite sånt. Och vi ska säkert göra tacos. Tack så då, min favoriträtt. Ska vi se. Så här har vi gjort lite, eller vi har lagt lite kläder här. Mina kläder ligger på golvet. Här är två skjortor som jag har hängt upp. Sen så här är min låda med kläder. Oj. Varför går det inte upp? Det här är då alltså det jag har. Jag tog med mig typ bandana ifall det skulle vara lite kul. Sen här ligger vi lite typ kalsonger, strumpor och sånt. Gud vad det. Hallå?
Oh my god, jag får skjuta på mig alltså. Och låser. Nej, fy. Så här får kalla korrar, jag blir livrädd. Ja, men vi har i alla fall lagt in lite saker här, tror jag. Ja, det har vi. Ja, det har vi. Jag kommer lägga in min necessär lite senare. För jag ska ändå fixa mig när vi åker. Jag tror vi åker lite på förmiddagen. Ja, vi ska ju ha en bil också i den här. Alltså under. Men den har tyvärr inte kommit. Den är ju i Malmö, men vi ska ju till Skåne. Så då tänker vi så här. Då åker vi. Alltså, vi kanske ska göra här. Att vi åker till Skåne och sen hämtar upp bilen. Och sen så åker vi till Falsterbo där, så där dit vi ska då. Ja, här kylen. Ja, vi har bara lagt in lite smått och gott. Här är frysen. Ingenting än så länge. Hörrni, mitt batteri håller på att dö. Så jag säger godnatt. Och tack för att ni kollade på den här vloggen. Så hörs imorgon och vi drar på husbilsemester. Jag är skittaggad. Nu måste jag bara släcka allting. Åh gud vad läskigt. Oj, jag släckte verkligen allt nu. Ja, hej då.